vara när jag är farfar alltså. Hur cool kommer du vara när du är farfar? Extremt cool. Extremt cool. Kommer du visa dina fighter för dina barnbarn? Säkert för många gånger. Säkert för många gånger. Säkert för många gånger. Du, hur känns det att dricka nu igen? Ja, det känns bra alltså, men jag var så jävla glad när jag började höra vad heter publiken, så det spelade som ingen roll egentligen om jag behövde vänta ett tag till. Nej. Så det var alltså, det var nästan bättre att dricka. Fy fan vad coolt alltså. Hur är känslan egentligen? Om du har buren här, publiken är där, allt är förberett liksom för imorgon. Alltså det är så jävla häftigt. Alltså, det var show. Fy fan vad häftigt. Vad blir det för match imorgon då? Nej, alltså det blir en match som alla andra matcher. Jag går in och kör över mitt motstånd. Och det är det jag gör i alla mina matcher. Så det kommer väl kanske ta en halv rond innan han accepterar det. Så, men jag tror han kommer att vända sig om kanske och ge mig strypningen. Eller så får jag fortsätta slå tills han vänder sig om eller domaren bryter. Ja, vad vill du ha för match? Nej, jag vill ha en snabb match. Bara någon flashy avslut, snurrspark eller någonting. Så. Hur mycket betyder det att publiken kommer komma hit? Det betyder enormt mycket. Alltså, det här är verkligen en dröm för mig. Det är för coolt för att det ska vara sant. Man blir nästan lite känslosam, eller? Tack. Ja, nej, men, ja, det är en dröm för mig. Vad ska jag säga?